Ja, det här är toppen från vi från Rörstrandsgatan ner mot Karlbergs tågstation, pendeltågstation. Och här ser vi folk promenera under järnvägen. Precis ovanför har vi ett flygplan som håller på att landa på Bromma flygplats, som det går att se här. Dagens flygplan är ganska tysta, så man hör den knappast. Idag det är fredag den 12 juni år 2015, klockan är kring 19.00. Här har vi ett lokaltåg som kommer in till Karlbergs pendeltågstation. Folk som är på hemgång från arbetet. Nu ska vi se här, vad händer här. Här har vi en rödhårig tjej och cyklar. Oj, hon orkade cykla, eller orkar cykla hela vägen upp för backen.
Nu ska jag bege mig till Sankt Eriks station längs Rörstrandsgatan. Det sitter en massa, det är en massa fik här på höger sida. Fullsatt med folk ser man redan härifrån. Nu blir solen rakt i kameran på Rörstrandsgatan. Många familjer som är ute och promenerar. Här har vi en till. Mamma, pappa och dotter, ser jag. Så. Nu är det inspelat cirka 7 minuter och där kommer ett tåg till, lokaltåg, norrut. Och nu är det dags att stoppa. Här är jag. Just det. Alltså det går ett tåg här varannan minut. Norrut eller söderut. Hur som helst, inspelat på Rörstrandsgatan av Gagarin den 12 juni 2015. Kort slut.